Auf Bier. Jättebra, Karo! Och så bara rulla. Rätt. Fortsätt. Bra! Rätt. Och sakta av. Skitt. Skitt. Ja! Hilly. Kolla vart du har bommarna. Kolla över bommarna. Rätt. Och så styr du lite bättre nästa gång. Håller du om med ytterhjälperna. Ytter. Mycket bättre. Och sista varvet. Mycket bra galopp. Ja, det gör inget. Och sakta. Mycket bättre fattning. Gör inget. Bara försök följa med. Dra den inte i munnen. Fel galopp. En gång till. Fel galopp. Ja, det gör inget. Var bara försiktig. Är det för fort? Mitt på bommen. Mycket bättre takt. Och sakta av.